Fina stammispriser inför påsken. Wow, coola öron. Men du, var kommer påskharen från egentligen? Säkert från Tyskland, som tomten, du vet, Santa Claus. Har du någonsin sett en hare i Tyskland? Fina stammispriser i veckan. Tack. Är det inte för att man blir sådär lite skuttig på våren? Eller så är det för att påsken infaller olika och liksom hoppar runt i kalendern. Mm. Nej, nu vet jag. På julen säger man god jul. Ja. Och på påsken säger man ju hare bra i påsk. Hare bra i påsk. Mm.